Jag heter Kristoffer och jag är här för att presentera Gloria Mundi. Vi har en vision som bygger på nya sanningar och gamla hemligheter, eller tvärtom. Och vi jobbar mycket med konceptet att man får en bra upplevelse genom att ge andra en bättre. Och vi driver livet mycket av socialt spel. Gloria Mundi utspelar sin värld som är snarlik vår egen, och det är upp till live-deltagarna och deras roller att möta den. Livet kretsar kring platsen och de människor som finns där. Vi kommer inte spela ut några gigantiska världskonflikter, och det som händer på livet behöver nödvändigtvis inte påverka vad som händer i världen, eller tvärtom. Vi har inga intriger på det här livet som är byggda på föreskrivna händelser och uppdrag. Och arrangörsgruppen avstår även från att försöka huvudstyra livet med regisserade scener. Sådär. Och vi vill jobba mycket med att utveckla spel med hjälp av rollers personliga mål och bakgrundshistorier. Och sen är det lite fiktion sådär. Livet utspelar sig år 1766 i en alternativ historisk verklighet med stora gråzoner kring gränserna mellan fakta och mysterium. Det här är ju upplysningen och det dolda kriget mellan nytt och gammalt, kyrka och vetenskap och sånt. Det är liksom the setting för livet. Sådär. Det är där det kretsar omkring. Sen vill jag berätta lite om så här kläder och sånt. För det är som jag har hört mest när jag säger 1700-tals live, där det är så jag har svårt i kläder, vadå? Så jag säger så här: det behöver inte vara 1766. Men vi vill att det ska se snyggt ut. Punkt. Så jag har lite bilder här. Ja. Inspiration. Så. Sen kommer vi till det praktiska då. Det är den 31 oktober till den 3 november 2013. Allhelgona helgen. På Årskarns sätteri utanför Ulricehamn. Det kostar 900 kronor inklusive mat och boende inomhus. Vi har en åldersgräns på 15 år och ni är välkomna in på hemsidan för mer information. Och jag och resten av arrangörsgruppen kommer också sitta där ute vid det här steampunk-båset. Så ni får gärna komma dit och fråga om ni har några frågor om det här. Sen kommer en sista grej. Bara sådär. Varför kostar det 900 kronor? Jo, vi har riktiga toaletter. Liksom, ni kan duscha på livet. Kan ni göra det på andra live? Liksom, det är... All mat ingår, frukost och lunch och middag och så, liksom, det fixar vi. Och alla sover inomhus i en säng. Det enda ni behöver göra är att ta med er era fina 1700-talskläder, åka till Åroskvarn och sen kan ni ha ett jävligt schysst live. Liksom. Sådär. Så här ser ett av husen ut. Det är en jättefin herrgård. Och så ser ett annat hus ut. Ja. Och det sista saken jag vill säga, det är 1700-tal, det är 20% coolare än alla andra gener. Tack för mig.